Jeg er veldig opptatt av å kjøpe utstyr som tåles å kjøre borti med, tåler å butte. Vi har ikke tid til å skru når vi brøyter snø, så da må det gå. Da er det ikke mer en brytebolt vi skal skru i så fall, og da skal det bare være å sette deg den og banke I gang igjen. De holder høyt på det, sier jeg. Man känner att man kan använda grejerna den säsongen utan att man ska behöva skruva för varje gång man kör. För att se det sån snöfräser du kan köra komblock långt in I fräsen där bara på nappa du ut och sätta I brytbolten igen och köra vidare. Så det är solid redskap.